God morgon, kameran åt fel håll. Det här börjar inte speciellt bra. God morgon, Niklas. God morgon, Hanna. Ja, det är alltså jag, Hanna Jakobsson, och min kollega Niklas Svensson ifrån vårt arbetsrum i riksdagen som ni ser bakom oss. Kammaren är upptänd här sista dagen innan julledigt, eller hur? Ja, så är det. Det är långt kvar till riksdagens öppnande igen sen. Det blir alltså en liten paus kan man säga. Det är inget pampigt öppnande som i september utan det är paus till och med 9 januari. Jag ska se om ljusstyrkan är hyfsat okej, va? Ja, det ser ut. Ja, precis. Ni får hojta annars i kommentarsfältet. Det är ni säkert vana vid. Och ställ gärna frågor till oss. Jag tycker ändå att vi börjar prata om det vi vaknade upp till idag eller efterdyningarna av det som hände igår kväll. Det är alltså terrorrådet, eller det befaras ju vara ett terrorattack det här. Polisen säger ju nu att det är sannolikt en terrorattack. Precis, det här är alltså det som hände i Berlin under gårdagskvällen. Det var strax för 21-tiden var i svensk tid som vi fick rapporter kring att en lastbil hade kört in på en julmarknad i centrala Berlin. Och hittills alltså har 12 personer då dött i den här attacken. Och polisen säger att man befarar att det handlar om ett terrorattentat. Och det här är ju alltså ännu ett terrorattentat i Europa. Man kan jämföra med Paris förra året. Det var precis före juletid. Påverkas Europa och politikerna ska vi säga av det här? Ja, men jag tror att alla som vaknar upp till rapporteringen ifrån Berlin den här morgonen blir skakade och oroliga. Det har talats under lång tid om att vi har en förhöjd hotbildsnivå också här i Sverige. Den gäller fortsatt enligt säkerhetspolisen. Man gör inga förändringar med anledning av det som nu hänt i Berlin. Men vi har ett förhöjt säkerhetsläge också i Sverige. Och Stefan Löfven och våra andra politiska ledare har ju under det senaste året varit tydliga med att liknande saker kan hända också här. Så att det är klart att för varje sån här händelse så bygger man på en oro som våra politiker måste hantera hos allmänheten. Tidigare, jag tror kring första advent, första december, så där pratades det om ett terrorhot. Alltså det fanns en hotbild gentemot julmarknaden i Strasbourg där då EU-parlamentet flyttar ungefär en gång i månaden och håller sin session där. Har det här gått ut någonting här i Sverige? Det hade du koll på från Utrikesdepartementet. Ja, Utrikesdepartementet har gjort ett kort uttalande och då handlar det om Tyskland och Berlin specifikt. Och då säger man att det är bra om människor undviker stora folksamlingar i nuläget. Men det är väl snarast en rekommendation ifrån UD som man brukar använda sig av när det har hänt allvarliga saker. Så att det är inga andra specifika uppmaningar här på hemmaplan. Inrikesminister Anders Ygeman brukar ju vara ganska snabb med att kommentera när det har hänt sådana saker. Jag har inte sett någonting ännu, men vi håller förstås uppsikt under dagen och ber er alla som tittar på det här och alla andra också vara rädda om er förstås. Vi ska också gå vidare och prata. Ja, vi kan väl bara nämna, det har ju kommit en kommentar från statsminister Stefan Löfven, den kom i natt. Med anledning av båda de här händelserna, alltså dels det som hände i Turkiets huvudstad Ankara där Rysslands ambassadör alltså blev skjuten igår eftermiddag och sen händelsen i Berlin då igår kväll. Och Stefan Löfven han säger att det som skett är fruktansvärda händelser i vad som kan vara en attack i Berlin, dödades och skadades oskyldiga människor mitt i förberedelserna inför julfirandet. I Ankara har Rysslands ambassadör mördats. Ett angrepp på diplomaters möjligheter att säkert företräda sina länder. Ytterligare 2 avskyvärda dåd läggs till 2016. Och sen konstaterar statsministern att han tänker på alla de familjer och anhöriga som nu sörjer. Ja, och det här dådet i Ankara mot den ryska ambassadören kom ju i ett läge där det redan är väldigt spänt mellan de här länderna. Det är ju Ryssland och Turkiet står ju på olika sidor i Syrienkonflikten, men man har ju sagt ändå att det här ska inte påverka. Nej. Utan både president Erdogan och Vladimir Putin har ju varit tydliga med det nu på morgonen och det kommer rapporter både från Moskva och från Ankara om att den här händelsen inte kommer att påverka relationerna. Snarare tvärtom tror man att det här kan vara det som stärker relationen mellan Ryssland och Turkiet och vi får väl hoppas på att det blir så. Verkligen, och vill ni fortsätta läsa om de här 2 händelserna så kommer vi självklart fortsätta skriva på Expressen.se och Expressen TV, så gå gärna in där. Vi skiftar och ska prata lite grann om partiledarintervjuerna som du har gjort, Niklas. Det är ju full rulle här. Du har träffat, kan man säga, hälften, eller hur? Ja, det har jag. Och jag gör ytterligare en i eftermiddag.
Så att i dagens tidning har vi ju intervjun med Liberalernas partiledare Jan Björklund. Jag ska bläddra fram här, ska vi se, ett ögonblick. Ja, de här partiledarintervjuerna, om ni har tittat på oss tidigare i veckan så har ni kunnat lyssna lite också. Det är ju någonting som är lite annorlunda och det är att de har en lite mer personlig touch. Du går lite mer på djupet än vad kanske man har gjort tidigare i partiledarintervjuer. Pratar om personliga erfarenheter. Vi kan läsa här, jag vet inte om ni har hunnit göra det ännu, annars tycker jag verkligen att ni ska gå in på Expressen och läsa intervjun med Jan Björklund som Niklas har gjort. Han berättar om hur det var när han adopterade sin son, en av sina två söner. Hur vanligt är det att han blir så här personlig, Liberalernas partiledare? Inte speciellt vanligt. Överhuvudtaget är det ganska sällan, tycker jag, som vi får läsa intervjuer med partiledare som är personliga. Och det beror naturligtvis på att vi journalister är mer intresserade av det sakpolitiska. Men det har varit väldigt roligt att göra de här intervjuerna just därför att vi får oväntade svar när vi ställer oväntade frågor. Och att höra Jan Björklund berätta om hur det var den där dagen för 15 år sedan när han satt på en hotellsäng i Seoul och sonen Jesper, som då är 3 månader gammal, bärs in och läggs på sängen. Det var fascinerande och spännande att höra. Man får också höra om baksidan med partiledarlivet. Han berättade ju i din intervju att man är alltid ens. Man har väldigt mycket folk runt omkring sig som partiledare förstås. Det är både medarbetare och också allianskollegor då för Jan Björklund. Men i besluten är man alltid ensam. Är det här någonting som går igen, tycker du, i de intervjuerna? Definitivt. Det är rätt intressant faktiskt att ställa just den frågan, hur ofta känner du dig ensam på jobbet, till en partiledare? För svaren har sett nästan likadana ut hos alla de jag har träffat hittills. De känner sig ensamma, även om de har väldigt mycket människor runt omkring sig. Och när vi träffar partiledarna så är det ju alltid någon pressekreterare i släptåg, ofta livvakter och sådär. Men de upplever ändå en ensamhet som är väldigt intensiv, får jag en känsla av. Och det beror ju naturligtvis på att när det väl kommer till de yttersta politiska besluten, när de ska fattas, då är det partiledaren själv och ingen annan som kan ta beslutet. Annie Lööf, det kan ju avslöja då, den intervjun är ju inte publicerad, den kommer här närmsta dagarna. Men hon betonade också det jobbiga i att hantera interna personalärenden. Och det är ju också någonting som ligger på partiledarna förstås. Det tycker hon är fruktansvärt jobbigt. Det får ni läsa mer om när den intervjun publiceras. Jag gör det. Och om ni har någon fråga som ni skulle vilja ställa då till resterande partiledare, kan ni tipsa om det i kommentarsfältet. Verkligen, absolut. Jag ska passa på att visa också innan vi går vidare. Det är alltså tre sidor långa intervju med Liberalernas partiledare Jan Björklund i dagens tidning. Jättespännande att läsa och gör gärna det. Och länken hittar ni, hoppas jag, i kommentarsfältet nedan. Vi kan väl backa ett steg till gårdagen när det kom en kanske lite oväntad nyhet. Jag var ju faktiskt och bevakade Anna Kinberg Batras jultal här i centrala Stockholm. Och jultal brukar ju kanske innehålla någon liten nyhet sådär. Men helt plötsligt så överraskade moderatledaren med att säga att hon kräver rikspolischefen Dan Eliassons avgång. Hur väntat var det här för dig? Nej, det var väldigt oväntat. Jag har själv ställt frågan till Moderaterna flera gånger tidigare om det inte är dags att byta ut Dan Eliasson. Och då har beskedet varit väldigt tydligt och rakt ifrån Moderaterna. Nej, det är inte en fråga för oppositionen att svara på. Det här är en regeringsfråga. Det är de som ska hantera situationen. Så att uppenbarligen har man då gjort bedömningen nu att nu är det läge att kräva hans avgång. Och jag vet inte riktigt vad man har för analyser bakom det. Det skulle ju kunna vara så att man nu har en känsla av att Dan Eliassons dagar faktiskt på riktigt räknade och att han ska lämna sin tjänst ganska snart. Och därför blir ju det här ett utspel som inte får någon större betydelse. Det kan vara så att Ygeman redan har planerat för Dan Eliassons avgång. Anders Ygeman, inrikesministern som är ansvarig minister för polisen, alltså han har ju sagt tidigare att han har ett visst tålamod, men det tar snart slut. Gränsen går ungefär vid årsskiftet och då blir det kraftiga åtgärder, sa han ju igen. Det är nu en vecka från årsskiftet eller två.
Man, det har ju egentligen inte kommit några signaler om att det plötsligt nu går mycket bättre för svensk polis. Så att nu är det ju upp till bevis då för Anders Ygeman. Han måste ju agera på något sätt, och det enklaste är ju att flytta på den högsta chefen. Ja, vi kan gå in på lite de delar av de här problemen då. Under hösten så var det bara, kan man säga, det har ju varit en längre tids rapportering kring problem inom polisen. Man har ju hållit på med den här omorganisationen i ungefär 1,5 år, om inte minst fel. Och det är inte bara det, det är också poliser som vittnar om att man går på knäna, att man är för lågavlönade. Dessutom så har ju brottsutredningsförmågan har ju gått ner kraftigt jämfört med tidigare år. Och tittar man, alltså, gör man en snabb matematisk kalkyl, så ser man att det är svårt att förbättra det här på en vecka nu i alla fall. Verkligen. Så att vi håller ögonen på Dan Eliasson och ser vad som händer i den frågan. Och försökte nå inrikesminister Anders Ygeman igår, som annars brukar vara ganska snabb på att kommentera till oss journalister. Men han valde att bara prata med TT. Så att vi hoppas verkligen att vi får tag i honom också under dagen. Jag tycker att det är rätt intressant, det faktum att Anders Ygeman igår inte var anträffbar för intervjuer. Det tolkade många som att någonting är på gång och att det skulle kunna hända någonting redan på regeringssammanträdet den här veckan. Och det är väl lite min känsla också. Anders Ygeman, han har alltid varit lätt att få tag i, och han har inte haft några som helst problem att svara på frågor om Dan Eliasson tidigare. Nu ville han inte alls. Och alla stora medieredaktioner i Stockholm sökte ju Anders Ygeman igår. Intressant fråga som förstås som vi inte släpper. Vi ska gå vidare, avrunda här och fortsätta dagen. Men du kan väl berätta lite vad som händer nu här, så här de sista skälvande dagarna innan julafton. Ja, eller jag kan berätta vad som händer idag. Nu klockan 9, alltså om 3 minuter, då presenterar arbetsmarknads- och etableringsminister Ylva Johansson och bostads- och digitaliseringsminister Peter Eriksson om ett nytt snabbspår för nyanlända. Och de gör det av någon anledning i ett visningshus i Glömsta söder om Stockholm. Inte i regeringshögkvarteret Rosenbad alltså. Klockan 13 håller finansminister Magdalena Andersson en presskonferens. Hon gör det för att presentera Finansdepartementets senaste prognos för det ekonomiska läget. Och det går ju bra för Sverige, hävdar regeringen. Jag gissar att vi kommer att få se nya siffror som visar att arbetslösheten sjunker och att det går bra ekonomiskt. I riksdagen här bakom oss i kammaren är det interpellationsdebatter senare idag. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson deltar, liksom infrastrukturminister Anna Johansson. Klockan 13 är det återrapportering från toppmötet i Bryssel, Europeiska rådets möte som Hanna Jakobsson var på. Och sen senare idag deltar utrikesminister Margot Wallström i ett nordiskt utrikesministermöte i Oslo. Och då ska man förstås bland annat prata om det som nu har hänt i Turkiet. Man kommer också att prata om utrikespolitiska implikationer till följd av presidentvalet i USA. Och man pratar om EUs framtid och migration. Det var det för idag. Stort tack för att ni var med oss. Återkom gärna imorgon 08:45 i någon konstellation på någon plats, sänder vi i alla fall. Och vi önskar er en fortsatt fin dag så länge. God morgon säger jag, och ta hand om er.